rapsolja med chili och vitlök. Jag tänkte att det kanske kan... Alltså, de här smakar inte så himla mycket. Men så här. Therese gav också ett tips. Kolla, de blir ju... Glass. Det här blir ju jätte... Är det klart? Ja, några. Den där kan du ta. Den. I first step of the condition piece. Kasta upp då, så här. Jaha, så här. Jag skojar. Nej, men gud. Nej, fan. Nej. Nej, men gud. Tidigare i morse så ringde vi upp Maria Montazami eftersom hon...